Står här med lagledare Stefan Tillberg vid ett snötäckt Sandbyvallen. Hur är känslan att titta ut på planen? Det känns väl rätt så trådigt. Långt kvar till premiär. För länge. Hur är suget nu? Det är dags om en vecka. Det är det bra. Ska bli kul att komma igång igen? Ja, faktiskt. Hur är målsättningen med året? För oss eller för hela Ja, landet? För din känsla. Vad känner du med året? Vad hoppas du? Vad förväntar du dig av 2011 så kan man säga? Vad jag förväntar mig? Jag förväntar mig att vi... Förväntar? För jag hoppas att vi vinner serien. Ja. Jag tror vi vinner serien. Ja. Hur hoppas du med din egen roll? Att jag... Fan ska kunna sköta det. Ja. Som det ska. Härligt. Och du brukar vara nervös. Har du börjat bli nervös? Oh ja. Du är nervös? Oh ja. För träningsmatcherna då? Ja, både dem och för premiären. Ja, okej. Okay. Ja, det har redan börjat alltså. Oh ja. Och läsarna undrar ju, hur går det med fotbollsgolfen? Det har gått bra. Hur har vinterträningen? Ja, vi har kört hårt upp i Skrylö och sånt där. Ja, okej. Okay. Du har vänt eller? Ja, nu har vi krävt lite hål i snön. Ja, okej. Okay. Så det har gått bra. Hur är formen då? Ja, den är bra. Ja. Mycket. På torsdag är det spelarmöte. Hur ska det bli att träffa truppen igen? Ja, så det blir kul. Ja. Då ses vi helt enkelt på torsdag. Ja, det gör. Tack ska du ha.